Det håller på att gå fullständigt åt helvete på ren svenska. Jag föddes 1979 i ett av världens tryggaste och rikaste länder. Karl den 12:e var invandrade i Turkiet. Och när han kom tillbaka tog han med sig massa inslag. Så när ni pratar om kultur så hör kyckleriet. Och när han säger avlägsen gör han ett misstag. Han själv är partiledaren för ett parti som pudlar, skapad av nazister som vill utrota judar. Partiet där man mördar och styckar dem man känner. Frågar du Jimmy så kallar han dem Sverigevänner. Jimmy säger att Sverige var världens tryggaste land. Ingen forskare i världen skulle säga att det är sant. Men SD tycker om att ljuga och vilseleda folket. Han säger att det är vi som har satt Sverige i brand. Jimmy drömmer om en Sverige som aldrig existerat. Jag vet inte när det där Sverige har varit verkligt. Menar han vikingar som sålt kvinnor och torterat? Det kan vara så, men det vore ändå lite märkligt. För Sverige, mina vänner, är en del av jorden. Även om Jimmy vill få det låta som demonen. Sverige har aldrig varit fri ifrån mord. Men vi som kan historien luras inte av den dåren. Alla som är här, vi vill tro att vi vill väl. Men vad vet vi? Vi lever ändå i en smutsig värld. Ingen är felfri, så alla kan göra fel. Jag har bara börjat, höj volymen om du vill höra mer. Men att hjärntvätta folk är en otrolig metod. Så jag måste säga ifrån en obotlig idiot. Han kör med känslor, jag kör fakta, vadå ord emot ord. Varsågod, här får du en historielektion. 1975 så sprängdes en ambassad av kristna i Stockholm, ingen muslim i Irak. Långt innan lilla Jimmy gick i skolan som barn. Innan SD började kalla folk för hora på stan. Skit på gatorna, beväpnade, beklädnade som värsta soldaterna. De hade Mein Kampf, fick när han läste dem på dagarna. Långt innan de började styra moderat. Sverigedemokraterna låtsas vara på den svaga sida. Men de kapitaliseras, låter svaga lida. De utnyttjar eran okunskap. Kolla noga och ni ser en bit av Ku Klux Klan. Bror, jag svär, det här måste vara Sveriges otursdag. Jimmy timmar upp med Ulf, vilken sjuk kumpan. De vill kasta ut alla fattiga ut ur stan. Fråga bara föräldrarna till alla sjukhusbarn. SD röstar mot lagar som gör det lätt för pensionärerna. De sviker välfärden, läkarna och lärarna. För att innan dessa skulle gå emot affärerna. Pengar ger dem makt och de finns hos miljonärerna. Jag skulle kunna fortsätta och höja tonen, men klockan ringer tillbaka till historielektionen. 82 sprängde mannen och klagade sen. 83 sprängde Skatteverket, Sverige blev kallade. Sen sprängdes kronofogden innan Jimmy fyllde 5. Världens tryggaste land, var det så du ville kalla det? Sverigedemokrater tar du vapen eller kronor? Är det kanske så man gör i Sverige? Och därför, lyssna då på Jimmy, ta sedan dit ni kommer. Och när ni kommer hit i Sverige, glöm inte järnrör. Eller vad är det man tar med hit i Sverige, Jimmy? Förklara för mig, för jag kommer ifrån bergen, Jimmy. När det är fotboll har jag blågula färger, Jimmy. Eller måste mitt hår också ha den rätta färgen, Jimmy? Nu har jag i för sig inget hår, men jag har skägg. Och du har i för sig inga män med dig, du har drägg. Som tassar på kvinnor och styckar sina egna. Vissa saker SD gör för andra gäng och blekna. Det kommer gå åt helvete, sa du i talet. Och du har ju rätt, men det har det gjort sedan 70-talet. Hur kan du ens veta så lite om landet du älskar? Ni ska vara glada, för vi kallar oss för svenskar. Att inte prata om er sort och vår sort. Vi vet att de som har det svårt riskerar att begå brott. Det är fakta. Vad är det för någonting du vill vakta? Vad är det vi har slaktat? Det är ju du som snattat myntet, matten och maten ifrån arabländerna. De löste algebra när ni försökte gå på händerna. Sen blev ju kung Karl faktiskt invandrare. Pakistanierna lärde er att borsta tänderna. Missförstå mig rätt, Jimmy, jag älskar vårat land. Men när du ljuger måste sanningen fram.